ska vi ut och testa locka lite räv. Får se hur det går. Precis kommit snö faktiskt.
så det var riktigt bra att vi fick bort den där. Men det finns ju 5 till som vi har sett, så det är bara att fortsätta. Kul. Sådär, nu har vi suttit ett tag och det ser inte ut att komma något mer. Men det blev ju en räv i alla fall. Riktigt kul. Nej, det där var faktiskt en av de sjukaste lockpassen jag har gjort. Fått in 6 rävar på 10 minuter. Och få avsluta, det är ju helt underbart alltså. Men man vet ju att det finns fler. Hur bra det här till slut. 6 rävar, en ligger. En hanne med skabb. Riktigt bra viltvård faktiskt. Skitkul. Precis packat ihop, liksom tagit med hämtning, går fram till räven. Och kommer den 7:e räv där borta där jag parkerar bilen. Det är så mycket räv i rörelse just nu, så det är helt stört. Jag blir nu ute och lockar några fler gånger tror jag.